Blå ugglan förklarar världen för dig. Genomgång. Världsreligionerna. Vilka heliga texter finns? Vad kommer du lära dig? I den här kort och enkla genomgången kommer du få reda på följande. Vilka heliga texter finns i de fem världsreligionerna? Kristendom, judendom, islam, hinduism och buddhism. Kristendom. Den heligaste texten inom kristendom är Bibeln. Den består av två delar. Gamla testamentet som förkortas GT, Nya testamentet som förkortas NT. Nya testamentet innehåller bland annat följande delar. Evangelierna som är berättelser om Jesus liv. Brev från de tidiga ledarna inom fornkyrkan. Exempel på personer som skrivit brev är Paulus och Johannes. Breven är den äldsta delen av Nya testamentet. Den sista delen heter Uppenbarelseboken och den beskriver världens slut. Judendom. Inom judendom heter den heliga texten Tanakh. Tanakh är samma texter som är med i Gamla testamentet i kristendomen. Tanakh består av flera delar. De tre största är Torah, profeterna och skrifterna. Den absolut viktigaste delen är Torah. Torah innehåller lagar och en del berättelser om de viktigaste personerna inom judendom. Islam. Islam heter den heligaste texten Koranen. Koranen innehåller Guds ord som Mohammed fick från Gud via ängeln Gabriel. Koranen skrevs ner efter Mohammeds död. Den består av 114 kapitel. Namnet för kapitlen är suror. Koranen innehåller texter om vad man ska tro på och regler för hur man ska leva som muslim. Haditerna är en text som innehåller berättelser om Mohammeds liv, berättelser om vad han gjorde och vad han sa. Hinduism. Hinduism har många olika heliga skrifter. Det finns ingen helig skrift som alla hinduer använder. De viktigaste skrifterna som är mest spridda är Vedaskrifterna, Upanishaderna och Bhagavad Gita. Buddhism. Inom buddhism finns flera olika textsamlingar. Tre av dem är följande. Tipitaka. Tipitaka betyder tre korgar. En annan heter Dhammapada. Och så finns det en textsamling som kallas för sutror. Tack för att du kollade på klippet. Jag hoppas att du har lärt dig något nytt. Om du har det, glöm inte att trycka på gilla. Du kan även prenumerera för att få reda på när det kommer nya klipp. Eller titta vidare på något av de andra klippen som finns, för att lära dig något mer. Tack för att du valde att titta. Hej då!